bästa med att vara ungdom i Botkyrka, det är att det finns Fame som vi alla ungdomar brukar gå på. Och det är där man brukar spela spel och så vidare och träffa andra folk. Jag tycker att det är väldigt tryggt. Alltså det är en trygg förort. Den är lugn. Även på, ja, den är lugn och man ser folk man känner överallt. Det bästa, det är väl alla såna olika kultursaker man ser. Speciellt Nyscirkus. Det är nästan föreställningar hela tiden. I korsningen där jag bor, det är alltså skilt. Det står alltid någonting nytt. Så. Alltså Botkyrka, det är slutlös underhållning. Ja, jag tycker det är ganska bra kommun och så. Jag bor i Tullinge och det är lite dumt att de inte har egen kommun och sådär. Men jag tycker bra miljö och sådär. Man får växa upp i en miljö där som karaktäriseras av olika kulturer, olika tänkande och olika uppfostrande med tanke på att man möter olika människor från alla möjliga delar i världen. Och det är faktiskt en bra förutsättning för att man ska få liksom en helt annan lärdom i livet, tycker jag. Det bästa med att vara ungdom i Botkyrka är för att man liksom föddes här, uppväcktes här och det är liksom mitt hem, man är trygg. Man har vänner och skolan. Det finns alltid ett ställe där alla kan umgås och vara tillsammans och så. Bästa är att det finns så mycket aktiviteter att göra. Som man har hört om Septopia. Jag har inte varit så jättemycket, men jag har hållit igång ganska mycket med ridningen i Botkyrka ridsällskap. Alltså det kan ju vara mycket så här bråk på vissa ställen. Till exempel när jag går i Alby, när det kanske är kväll, så kan man ju se några så här som börjar slåss och det känns lite obehagligt. För vad menar, man törs inte göra någonting, för om man går dit själv får man ju också stryk. Så, men ja, det är väl bara det. Det sämsta är typ, det är inte så här direkt sämst, men att det borde vara mer spel som borde komma in i Fame. Jag tror att det är att alltså, man har så mycket fördomar om Botkyrka, så man blir lätt dömd när man ser att man är från Botkyrka. Ja, de har inte riktigt så här så många fritidsgårdar och sånt. Det är lite dumt. Ungdomarna har inte så många saker jag direkt. Så. Det är nog att det är lättare att hamna fel för att det finns grupperingar som lättare kan locka till sig den typen av ungdomar som kan falla för trycket och kan falla för lockelsen. Den där frågan har inte jag fått förut, så det är rätt svårt att föreställa sig eller tänka på något som är dåligt. Jag tycker helt enkelt att allting är bra. Det är kanske vissa delar som kanske borde förbättras, som bättre så parker eller större delar för oss ungdomar. Men annars är faktiskt allting bra. Kanske inte finns så mycket att göra på kvällarna, tror jag. Eller jag har inte så jättemycket koll, men det är centrum stänger liksom i 20 eller så här, vid 8 på kvällen. Och så här. Jag vet faktiskt inte, men det kan vara att det kanske är mycket, många som röker eller runt här i området, tunnelbanorna eller ja. Men annars är det ganska okej, samhället så. Många ungdomar börjar bli inne på så här parkour och freerunning. Så jag skulle tycka det var jättehäftigt ifall de kunde så här satsa på att bygga parkourparker. Det är en som det liknar där borta i Tensta. Där har de en jättebra park, så någonting liknande här skulle vara underbart. Jag tycker man bör rikta resurserna på att hitta miljöer som ungdomarna trivs i och där satsa pengarna istället för att dra in och satsa på saker som kanske ser ut att vara bra på pappret men som i själva verket inte ger någon nytta. Och det kan vara allt ifrån ungdomsverksamhet till sportevenemang, till idrottsarenor, till ja, allt som engagerar ungdomar i just de trakterna. Jag tycker faktiskt att det finns det mesta här i kommunen och det finns liksom allt. Fotbollsplaner, ungdomshem. Ja, vad finns det mer? Ja, jag vet inte hur mycket man gör egentligen i Septopia där, men
det kanske, ja, det finns ju ungdomsmottagning sådär också. Det finns ju en hel del. Så finns det stora fotbollsplan. Så att... alltså skolorna, utbildningen. För att det finns typ så många som slappar genom hela gymnasieåren. Och jag tycker att kommunen borde satsa på att liksom, det ska vara strängt och med disciplin och så. Lägga mer spel, som till exempel. Ja, det är typ det enda. Jag tror att de borde satsa mest på skolan. Alltså, det finns ju fortfarande folk som klagar om att man inte får den utbildning eller den läraren som man behöver. Så det är väl det folk, eller kommunen, borde satsa på mest. Ja, jag skulle vilja ha en parkourpark. Det är parkour, det är man tar sig från punkt A till punkt B så snabbt som möjligt. Då. Så det är väl det jag skulle vilja ha. Det tror jag att jag har. Jag menar, jag har ju bott här länge och att varje person har en del av kommunen. Det spelar ingen roll hur lite man än är. Jag tror att man kan förändra om man är ganska många. Ja, men det finns väldigt mycket, typ skolorna liksom så här, motiverar en till att liksom man kan göra, man kan förändra bara man vill och så där. Men jag vet inte, det känns inte som att det kommer fram till politikerna och så. Nej, alltså, jag har idéer och så, men jag skriver aldrig någon sån här inlägg till de här, vad heter det? Jag skriver aldrig till kommunen och ber dem att göra någonting. Men som sagt, bara idéer, men de stannar här inne. Nej, jag har aldrig försökt att påverka direkt, så nej. Egentligen inte, skulle jag vilja säga, för att det styrs ändå på något sätt uppifrån och där är det ganska liksom centralt. Och vad man kan göra själv är ju bara att liksom försöka bidra med ett bra samhälle liksom, gentemot sina människor och grannar och alla man känner. Men egentligen tror jag inte man kan göra så mycket. Mm. Det är ju snarare uppifrån som man måste påverka. Jag tycker att jag vill veta mer om det som kan påverka. Men det var ju det här kommunalhuset i Tumba, tror jag. Och så... där kanske, jag vet inte hur stor inverkan man kan göra, men jag gick i Tumba gymnasium, så det är säkert liksom man kan göra mycket om man vill åtgärda vissa saker och sen, ja. Hey woman, what is this? Afansingo production. Afansingo, eh? Yes, correct. Yeah, thank you. Yeah.